3238 eller 3240 mellanhastighet i kilometer i timmen för en bil och bromsspårens längd x meter gäller under vissa förutsättningar på däck och väglag att y är lika med 15 multiplicerar med roten ur x eller y är lika med 15 multiplicerar med x upphöjt till en halv. De är lika. Som vi såg innan, när det här har vi dividerat med ett jämnt tal, så det skulle se ut bara så. Bara i den här delen. Okej? Okay? Inte exakt så, men första kvadranten skulle vi hitta den bara. Okej, okay, rita grafen för x är lika med. X är lika med eller x är större eller lika med 0. Men mindre eller lika med 200. Så, ska vi titta. Okej, okay, här är 15 multiplicerar roten ur x. Så tar vi draw där. Det skulle se ut sådär som vi har sagt där. Det är egenskap på den. Okej, okay. Då har vi andra nu då. B. Det har vi gjort A redan. Och B. Då har vi y' är lika med. Vi behöver ju y' beräkna och tolka y' är lika med. Okay. Så har vi y' är lika med 15. Och det blir med en halv. X upphöjt till negativ en halv. Så ser det så här. Y' är lika med 7,5. Dividerat med x är roten ur x. Ser det ut så. Det betyder att det vår hastighet. Hur mycket ökar hastigheten? Det är det. Så om vi har bromsspåren som är 100. Då har vi 7,5 dividerat med roten ur 100. Då har vi 7,5 dividerat med 10. Då har vi 0,75. Den här blir kilometer i timmen per meter. Det vill säga om man har bromssträckan 100 meter då ökar hastigheten 0,75 kilometer i timmen per meter.